Ja men tjena, Håkan här och välkommen tillbaka till Mona i Sweden Garage. Idag ska vi ge oss på lite plåtformning igen. Jag ska tillverka ett kedjeskydd med ganska speciell form till en 1925 års Harley Bobber. Specialbygge som vi har varit på och petat på och gjort lite andra saker på också. Så att, vi kör väl igång direkt. Ja, det här är alltså en Harley Davidson 1925 som en kund håller på att bygga lite bobber på. Jag har hjälpt till lite tidigare med det här. Bland annat har vi varit inblandat i skärmtillverkningen. Det här är ett utgångsämne som vi utgick ifrån. Så formade vi om det där och så gjorde vi nya side curtains eller vad det heter. Så gjorde de där som är skruvade med naturligtvis små spårskruvar. Allting måste se gammalt ut. Likadant bak. Gjorde vi speciella skärmar, kunderna har gjort en del själv och jag har hjälpt till och gjort, passat in och tillverkat de här. Så att det ska stämma med hjulen och det, jag tycker det ser riktigt bra ut. Sen har jag även varit inne och tillverkat den där sadeln när kunden satt ihop med ett underrede och lackat. Den där handknackat så den är liksom lite annan dimension än originalet. Så att ja, det är en frän hoj. 1925 halvtopp. Som ska byggas en bobber på. Väldigt speciella hojar det här. Snygga motorer. Sen en annan en kul sak på de här hojarna är att det finns ju ingen frambroms på dem. Det kom tydligen 27. Men det är dubbla bromsar på den i alla fall. Men kolla här nu. Det är två pedaler. En fram och en bak. Som reagerar. En går alltså invändigt. Det där är invändiga bromsen. Invändig back. Där har du trumman och där har du backarna. Så nu är även utvändiga backar. Det är alltså den främre pedalen. Så att du har utvändiga bromsband och invändiga bromsband. Och två pedaler. Men de sitter så långt isär så du kan inte använda båda samtidigt i alla fall. Så att frågan är hur de har tänkt det här då. Dessutom, hojen har ett specialbyggt AGA-system. Det där är alltså inte original. Det är inte vi var inblandade i, men det är väldigt snyggt, prydligt gjort. Så att det här blir en väldigt speciell hoj tycker jag. Coolt. Ja, det vi ska tillverka här nu då, det är ett nytt kedjeskydd. Kunden gillar inte originalutseendet. Det ser lite fyrkantigt och grejer. Allt annat på hojen har ju så snygga former och mjuka fina former så att det där lägger vi bort. Och så fick han tag på det här, eller låna. Det här passar ju naturligtvis inte, men han gillar designen på det här. Alltså det här snygga, en liten U-form, format kedjeskydd. Men böj ner fram och en böj ner bak och så samma sak bak över här alltså. Det där ska också bort alltså, det fyrkantiga. Bort med allt kantigt och ersätta med runt. Så att planen här är alltså att vi ska tillverka ett kedjeskydd som är tvådelat med en U-form och så ska det bockas ner ut i ändarna. Och det här med att tillverka det här bockat så där, det är väl en liten utmaning. Så att den tänker vi ge oss på nu då och se hur vi kan lösa det. Ja, första delen med att tillverka kedjeskydd som ser ut ungefär som det här alltså, det är ju att vi ska tillverka den här U-kanalen. Den här U-profilen här. Och då vill vi få den jämn och fin hela vägen. Så att då gjorde jag faktiskt så här, jag har till och med löst det redan. Jag gjorde ett pressverktyg som ser ut så här. Som jag stoppade i verkstadspressen. På vinkeljärn och plattjärnsbit. Och sen ett ämnesrör med en fyrkantsgrej upp, stång uppe på så där. Så stoppade jag det i pressen och fick då alltså fram U-profiler som är precis bockade efter det här ämnesröret. Jag har fått fram två stycken. För jag ska ha en framme vid transen och så ska jag ha en bakåt mot kedjan vid hjulet. Men sen ska vi ha till de här böjarna då. Och det är lite knepigare. När jag tittar närmare på det här kedjeskyddet som är någon slags AIS eller vad det är, så ser jag att det faktiskt är. Det är svetsat inne här. I bägge ändar. Så att ja. Det gav mig en liten idé att jag ska tillverka det här i pulmaxen.
Fast jag kommer ha en skarv här också. Så min idé är alltså att vi ska tillverka runda tallrikar som blir nerbockade så här. Alltså får den här radien. Och sen när jag har gjort den här runda tallriken, då kan jag alltså kapa upp den i tårtbitar. Då får jag 4 stycken tårtbitar. Då kan jag alltså lägga 2 tårtbitar emot varann och få den här formen. Och sen kan jag klippa ur den här formen så att det stämmer som sagt var. Här är det en radie. Och här är den annan. Och även om det här är så på AJS:en så är det likadant på HD:n. Så att den där och den där radien är ju ganska lika. Så att jag tänker att ja, där behöver jag 2 bitar. Där behöver jag 2 bitar. Det vill säga en cirkel till det. Och den där får jag göra en cirkel och bara använda halva då, så att säga. Men någonting sånt tror jag tänker göra. Så att vi börjar med den där stora biten, ska vi se hur det där går. För att komma fram till vilken radie vi ska ha på det här kedjeskyddet här, så vill jag ju mäta här naturligtvis. Ja, från centrum ut har vi väl 120-130 någonting där. Då tror jag att jag lägger mig på 140 när jag klipper plåten. Därför att när jag bockar in plåten så kommer jag förlora förmodligen cirkus en centimeter skulle jag tro. Det här är en exakt vetenskap, eller hur? Ja, men då kanske jag hamnar på 130 där någonstans. Så att, men 140 i radio känns bra där. Och sen bak här. Ja, men där har vi ganska lika så att vi kan använda samma radio bak som vi använder fram. Och det underlättar ju. För som sagt, när jag kör en hel tallrik här, då kan jag dela den till 4 bitar. 2 där och 2 där. Det ska kunna funka. Ja, det första vi ska göra det är alltså klippa till en rund plåtbit som är 140 i diameter. Så att vi ställer in passaren på det. Så. Så ser jag till att köra ett körnslag i mitten där också. Så, jag har en riktig markering i mitten där. Sådär. Ja, för att forma kanten på den här plattan nu så ska vi gå över till Pullmax och krympverktyget. Och hur går det till då? Jo, det är så här. Jag har ett verktyg här som sitter i min Pullmax som ser ut så där. Det är alltså ett verktyg som får... Ja, Pullmax vet ni hur det är. Det är ett verktyg som går upp och ner så här och formar. Slår på plåten helt enkelt. Så tanken nu det är att vi ska stoppa i våran plåt och formar den runt här hela vägen. Vi har också en dubb här som gör att vi ska alltså använda den här centreringen. Nypa fast den med den här dubben. Tjopp. Och så köra runt hela. Men innan vi gör det, då ska vi ta och krympa längs kanten här. För det är ju det här med, ni kommer ihåg grunderna i plåtformning, annars kan ni kolla den videon också. Det är att plåten måste ta vägen någonstans. Så när jag börjar bocka ner den här kanten här, då kommer jag alltså tvinga plåten att bli mindre. Så det vill säga, skulle jag bocka ner den här utan att krympa, då kommer det här bli världens berg- och dalbana av det här. För att den här kanten här, den kommer alltså behöva bli mindre för att det här ska kunna böja sig här. Det säger grunderna i plåtformning. Så att, alltså vi går in med vanliga krympverktyget där borta och krymper längs ena kanten här. Sen kör vi i den här maskinen. Och får det här förhoppningsvis att bli schysst. Det kommer bli lite märken och grejer naturligtvis. Det är ju på det här viset att skulle jag tillverka det här för att bli kromat. Det här kedjeskyddet ska alltså lackas. Då skulle jag förmodligen tillverka någon slags pressverktyg och göra alltihop i en smäll. Men det är ju ganska avancerade saker att göra. Så att ska jag göra det här med precision för att kromas. Ja, då är den här metoden lite för brutal. Eller också blir det väldigt mycket efterarbete. Så att, ja, vi går vidare och ska vi se hur det går till.
Ja, när jag har kört den här i krymp och sträcken då har jag ju fått början till den här formen. Nu ska vi alltså använda den här egentligen, bara släta till det här. Så att då är vitsen här då att vi ska flytta på den här dubben. Så att vi får i plåten där då. Där någonstans har vi dubben. Den kan vi justera sen om vi vill också. Justera underdelen. Så där. Nu kan jag alltså klämma fast plåten här emellan då. Ska jag få in den här också? Så. Nu kan jag köra den runt om i här och snygga till det här. Sådär då. Jag lyckas åstadkomma en tallrik här. Kanten behöver lite finjusteringar och det kan jag lätt göra med ett anhåll och en liten hammare. Så jag finjusterar det och sen ska jag börja kapa isär den här då, så ta kvartsdelar så att säga och svetsa ihop. Sätter i ett anhåll som är gjort av en rörbit. Som passar emot den här och så använder jag vanlig hammare och finrikta kanten. Efter lite finriktning av kanten så ska jag alltså rita på här nu då och kapa isär den här i fyra lika tårtbitar. Så att ritar vi på då. Då har vi fyra tårtbitar som vi kan baka vidare med. Så tanken är alltså att det här ska bli fortsättningen på det här kedjeskyddet och på det där viset. Och när vi sätter ihop två stycken så då har vi båda sidor så att säga. Så att vi ska jämna till kanten lite grann för den blir ju lite hackig där när man körde med krymp på sträcken. Putsa av det där, svetsa ihop det, finjustera svetsen och sen ska vi klippa rent här då, så ska vi kunna få till en snygg avslutning på kedjeskyddet. Och vi får alltså två stycken. En framme vid kopplingen och en bak vid bakdrevet. Så där har jag svetsat ihop nästan hela utan tillsatsmaterial. Det ser rätt schysst ut. Här är lite glest så där får jag nog använda lite tråd i alla fall. Och även i den änden tror jag, där kanske jag lyckas. Nu har jag svetsat ihop den. Nu finriktar vi svetsen lite grann och sen kan vi klippa lite här. Och sen är det dags att börja på sätta ihop vårt kedjeskydd. Det här med att rikta, det kräver lite olika anhåll ibland och jag upptäckte att det här var lite för stor radie på det här.
Det gick bra så länge plåten var lös, men när jag ville ha den ihopsvetsad så gick den inte riktigt i. Så därför har jag tagit en rundstav som har någorlunda rätt radie. Då blir ju naturligtvis kravet lite högre att jag träffar rätt här. Börjar jag slå bredvid, ja då slår jag ju bulor i plåten och det är ju inget vidare. Så att det handlar om att lära sig. Träffa. Rätt. Fel. Rätt. Fel. Det hörs på ljudet. Lite slipning så börjar det se riktigt trevligt ut, eller hur? Nu kan vi alltså sätta ihop det här snart. Men vi tar väl och klipper rent här då. Ser väl ut som det där märket där är ganska lämpligt att klippa efter. Så får vi renklippa lite senare tycker jag. Men vi kör ungefär efter det där. På båda sidor. Det är bara en grov klippning så att sådär. Det stämmer rätt bra i rundningen där. Det ska väl kunna bli riktigt schysst det här tror jag. Så att det är bara att upprepa samma sak med den andra delen. Och sen lär vi göra en liten bit fram till där också. Så att den blir lite trixigare men det är samma princip. Då har jag gjort samma sak fram till den främre delen. Det vill säga kört en rundel som är mindre, för fram har vi ett litet drev, bak har vi ett större. Så då körde jag en rundel där, gjorde mina kvartdelar och svetsade ihop. Så att det, tanken är ju nu då att det här ska svetsas dit. Så där någonting då. Så det ska bli ett schysst kedjeskydd. Sen får man ju klippa rent det här och forma det som man vill sen då. Och så blir det den där i andra änden då. Så då ska vi få ett kedjeskydd över transen. Och sen har jag ju en bit till och den kommer ju då bara ha en böj bak till över drevet vid bakhjulet. Så att det är bara att dra igång svetsen och svetsa ihop det här och sen får vi försöka pussla ihop det här på hojen sen. Så där, då har jag mätt in det här på hojen och så har jag svetsat dit bakre delen också. Så att lite riktning på det här och lite slipning så sträcka svetsar är vad man gör. Så ska vi putsa av det här och prova det en gång till. Då har jag svetsat ihop det här då. Så någonting sånt där är det tänkt att det ska bli. Det blir väl schysst. Ett smutt litet transkedjeskydd där. Och så har jag även gjort klart bakänden då, som ska sitta här bak. Och den tror jag inte ens jag får dit nu. Utan nu måste kunden komma hit och titta och säga vad han tycker. Om vi ska göra någon slags fästen eller hur vi ska göra. Och så om det här ska svetsas ihop och bli en enhet. Eller om det ska vara hopskruvat. Det är alltid lite små beslut att ta längs vägen. Så att, men jag har i alla fall lyckats få till ett schysst kedjeskydd. Med schysst rundning och sådär. Så att det ser väl rätt så prydligt ut tycker jag. Så det lyckas vi väl lösa på ett bra sätt. Så var det med det. Så att det var väl nog för dagens video. Gilla, prenumerera och kommentera om man har några frågor eller funderingar. Så ses vi väl i nästa video. Vi får se vad det blir för någonting. Jag jobbar vidare med hojen i alla fall och ser vad kunden tycker. Vi hörs!